Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video om ett litet verktyg som kan vara bra för dig som jobbar med regressionsanalys och funktionsanpassning. Om man vill ha såna här grafer eller punktvärden så här som är schyssta att anpassa en funktion till men som inte riktigt stämmer med en funktion. Jag tröttnade på att skapa sådana för hand med specialfall så jag har gjort ett litet kalkylblad som gör det åt mig. Och du kan hitta det kalkylbladet om du vill på tinyurl.com/noisytable. Den gör en sån här värdetabell som är lite noisy, som innehåller brus i varje mätvärde. Och det är en enkel grej, funkar så här. Den här rutan, de beige rutorna vill du skriva saker i. Den beige rutan, om vi gör så här, visa alla formler så blir det lite bättre. Här står en formel där rutan här under används som x-värde. Man kan skriva in x här också faktiskt, men det blir lite jobbigt ibland. Här har vi alltså då x gånger 6 minus x som en funktion. Och sen så ritar vi upp den i ett intervall som mest går mellan minus 4 och 7 i x-led. Vi lägger på brus som är högst 7, det vill säga den här justeras, eller punkten justeras upp eller ner 3,5 då. Från det faktiska funktionsvärdet. Och så sätter den här 20 punkter. Och jag skulle kunna ändra det här till, varför inte upphöjt till 2 här. Så har vi en tredje grads funktion här plötsligt. Och sen väljer jag här uppe noisy table, generate table. Så tar den och skapar nya punkter här. Så händer det något magiskt med diagrammet här. Ser ut på det viset. Och vill jag kan jag skapa en ny tabell. Slumpa den om jag tycker att de här punkterna inte hamnade som jag ville riktigt. Sådär. Och det här kan du då klippa ut eller kopiera och klistra in i något annat kalkylblad om du vill det. Det är väl typ det. Du hittar den här på noisytable, tinyurl.com/noisytable. Du blir tvungen att gå till arkiv, kopiera för att göra en egen variant där du kan få redigera. Och så får du väl godkänna skriptet innan du kör här. Du kommer behöva ladda om sidan när du har kopierat. För att den här dyker kanske inte upp från början. Jag vet inte. Det märker du. Typ så. Och sen så skriver du in en funktion här. Lika med den här gånger 3 minus 5. Så det här är så 3x minus 5. Kan vi göra en ny tabell för det här. Så får vi en ny graf. Så. Och du kan ändra så att vi bara har 5 punkter om du vill det. Generate table. Så får vi en ny graf för det. Och en ny tabell att utgå ifrån. Det är det typ. Hoppas det är användbart. Det tror jag att det kommer bli för mig. Vi ses. Hej då!